fan vad jag har gjort mycket. Det är ändå sjukt att på sån kort tid. Jag har sån sjuk åldersnoja så att jag känner mig jättegammal. Det gänget som jag vill hänga med, eller vad man ska säga, det är fortfarande att jag måste ta mig in dit. Det är inte som att de tänker att jag är superseriös. Fortfarande. Vi kör när du varit deprimerad. Ska vi skriva om det? Så att det var väldigt, men bara skönt att bara få ut det med någon man känner så väl och bara lita på. Typ så. Om jag inte ska sikta på typ Beyoncé-nivå, varför gör man musik? Nej, fuck det.